Joffa, det blir ju kval för er del. Västra Husby hade inte så mycket att säga till mot Skärblacka här. Vad säger de att det nu blir kval definitivt? Det är skönt liksom ändå att veta nu vad det är som gäller kanske. Ja, men absolut. Vi hade ju förhoppningar och målsättning och... ursäkta. Jag ska bara stänga av min telefon här. Sådär. Ja, inga problem. Man måste vara med. Målsättning och viljan till att vinna serien givetvis. Det var ju vår inställning. Sen tycker jag att vi får skylla oss lite själva. Vi tabbar bort oss här på vägen. Framförallt mot Hid hemma här där jag tycker vi ska ha matchen. Men som sagt, fotboll ska spelas och där tappar vi väldigt viktiga poäng. Och då får vi koppla på nästa målsättning då. Och det var kvalet då. För upp i trean ska vi, det har vi bestämt oss för. Nu får vi gå den långa vägen. Så att, nej, men vi är påställda ordentligt och har väl haft kvalspelet de två, tre sista matcherna egentligen som fokus. Och då sa vi även att vinner vi serien har det problem bonus, men inriktningen har varit kval sedan två, tre matcher tillbaka. Mm. Och ni har ju fortfarande då, som sagt, andraplatsen är ju säkrad, men det finns ju mycket att spela för. Går ni nu rent, som det heter, vinner de två sista matcherna, så blir ni ju bästa två och får två hemmamatcher istället för en. Mm. Det är ju också något förstås att jobba på. Ja, men absolut, vi har ju visat här under serien att vi har inte förlorat en enda hemmamatch över full tid då. Vi räknar träningsmatcher och skjuta cupmatcher och även seriematcher då. Så att visst är det viktigt för oss att få två matcher hemma utav tre möjliga. Så att vi kommer köra plattan i botten här för att verkligen vara bästa Division 2-lag. Precis som du säger, att det är ett Smålandslag och Linköpingsseriens Division 4-lag och sen vi då som fightas om den här platsen. Och än så länge så är det väldigt bra ut för oss då. Men det är väldigt tätt. Mm. Och ett kval, ja. Du har varit med på ett antal kval som spelare och sådär. Hur är det att gå in i ett kval? Jo, men det ska man ju inte önska. Vi hade ju givetvis velat vinna serien, men med tanke på våra unga trupp vi har så är ju det en lärdom. Det är, vi går igenom en process här med de här killarna och vi pratar alltid om att bygga på rutin och få vara med ett kval kan jag säga. Det stärker den i framtiden i den här utvecklingen som vi går igenom med grabbarna i laget då. Så att både på gott och ont att vi fick gå den här vägen. Nu har vi ju som sagt målsättningen att vinna kvalet och gå upp i trean. Så, när vi får summera säsongen efter det här kvalet så tror jag att vi alla kommer känna oss jättenöjda och stolta med att vi får ha gått igenom den resan som jag sa. För utvecklingen på spelarna då. Så att det behöver inte alls vara ont många gånger. Mm. Två matcher är det kvar och det är mot Liu, Linköping och sen Skärblacka. Hur ser du på dem? Två matcherna? Ja, Liu mötte vi på konstgräset hemma hos dem då och väldigt svårspelade. Det är återigen, det är inte bara att ställa ut skorna och de har kniven mot strupen. De måste vinna för att kunna ta sig över det där förärliga strecket då. Men nu gäller det för oss verkligen att försöka och slipa till detaljerna och gnugga oss fram till det som väntas ska då. Det är ju kvalet jag tänker på då. Förutom då att det är viktigt för oss att vinna för att nå andra platsen. Så nu kommer det märkas också från ledarhåll här nu att vi kommer att försöka att matcha laget på ett litet annorlunda sätt än vad vi gjort tidigare. Lycka till! Tack så mycket!